skippa det här alltså. Nu är vi på Traverstoppen. Nej, det och det ska... Vad ska vi göra, Klara? Berätta. Minigolf. Vi ska spela minigolf. Minigolf. För att fira Molly som har fyllt 11 år. Oh, jävlar, vad mycket skog. Det var fin. Nej, men gud, bor vi där borta? Någonstans där borta bor ni. Hallå, det är ju typ bara... Oh my god. Är det där ödesläget typ, den lilla klubben? Det är någon av någon klubb, eller? Nej, vi bor ju dit, berätta. Eller? Jag vet inte, men det är ju elverket. Ja, det var så här, eller gjort sen. Men vi ska i alla fall spela minigolf för att fira Molly som har fyllt 11. Egentligen. Nej, det var ju inte. Det ska vara överraskningsfest för henne när hon kommer hem. Men hon vet inte om det. Så nu distraherar vi henne. Jag tror man fick säga att vi började om från början. Yay! Tre! Var det bra, Molly? Nej! Eller ja! Ska du börja om eller ska du börja där? Den rullade typ ut här. Kör här då. Jag kör. Du rullar ner. Det är lätt. Jag har gjort mitt första slag på den här banan. Är det fint på mobilen, Moa? Molly! Var är min båt? Jag är du håller. På det här. Moa kör. Alltså, hur lyckas det med? Här ligger en telefon. Nej men alltså. Det här var inte bra. Ska den vara så här eller? Alltså ska den vara så här? Ska den vara så här bli bra? Jag fattar inte. Ja, nu spelar vi i alla fall minigolf och för mig går det väldigt bra. Jag tycker att det är kul liksom. Nej men alltså, jag fattar inte den här jävla selfie-sticken. Filippa, kan man vända den så här? Okej, så nu är jag tillbaka. Ja, det är bra. Det är bra att man har koll. Alltså jag var så tråkig på det här. Jag kommer inte på något att säga när jag väl håller i den. Mm, här har vi Karl. Jag känner inte Karl. Jag bor på personnummer. Vad säger du? Nu känner jag Karl. Men det gör ni också. Du får pipa det. Så här, flossa med den här. Nej, det går inte. Vänta, man får göra så här då. Okej, vänta, ett och tre och bam. Har du Instagram? Ja, men jag använder inte det. Här har vi Karls Instagram. Här har vi Klaras Instagram. Här har vi Mollys Instagram. Och Moa, vill du visa vart din Instagram är någonstans? Ja, den är här. Och här har ni min. Moa, har du en kommentar? Har du en kommentar? Jag har en kommentar. Ah, hur går det? Hur går det? Det går bra. Så kommer alla. Rör mig. Jag ska köra glass. Jag ska choklad. Men oj, vad är det där? Nu ska vi se vem som vinner här. Moa, vem tror du vinner? Karl. Det tror jag också. Jag tror Karl eller Klara.
Någon av K-arna. Jag tror att... Eller stavade det med C? Nej. Nej, vad bra. K. Jag tror på Klara. Var det gott, Molly? Va? Var det gott? Jättegott. Klara, vill du berätta vem som vann? Jag kom sist. Molly, vad ger du för poäng till det här? 10 av... 100. Nej, ska jag... 10 av 10! Det där dansen gör jag. Jag har min fantastiskt fina tröja på mig. Den är så fin. Made of Moa, the one and only. Klöp som är med på bilden. Oh and no. Här i Eklövarnas hus. Ja. Bästa Eklöv. Fina, fina barnvagn. Mm-hmm. Tänk om den bara rullar iväg. Jag älskar Moa bara. Ah, andra barn, eller andra... Överraskade Molly. Jag bara, Nu får vi se tack och hej. Tack och hej. Hejdå. Tack och hej.